himlen, stjärnorna, rymden. Tänk om man kunde åka upp dit någon dag. Kan börja med månen. Mars ligger så långt bort. Ja, varför inte en månbas? Det vore något. Hej! Välkomna! Det är ett nytt Lärolabs-avsnitt. Och som ni kanske har gissat er till så handlar det här avsnittet om rymden och månen. Har du också kanske funderat någon gång över varför månen ser ut som en ost med en massa hål i? Och om man nu skulle få en chans att färdas dit i framtiden, hur långt är det egentligen till månen? Jag tycker att vi försöker ta reda på det. Häng med! Ut i rymden! För flera miljarder år sedan hamnade två planeter i kollisionskurs. Krockade med våldsam kraft. Planeterna splittrades och bitarna spreds ut i rymden. Kvar blev planeten Jorden och en måne. På det sättet tror man att Jorden och månens historia börjar. Både jorden och månen ingår i solsystemet, där ett antal andra planeter och månar också ryms. Som till exempel Mars, Neptunus, Venus, Merkurius, Saturnus, Jupiter och Uranus. De flesta planeter har en eller flera egna månar som kretsar runt dem. Vår måne befinner sig i omloppsbana runt jorden på ett avstånd av cirka 360 000 kilometer eller 36 000 mil. Uppgift nummer 1. Jordens omkrets är cirka 4 000 mil och avståndet till vår måne är cirka 36 000 mil. Hur många varv runt jorden kan du färdas på samma sträcka? Ni som vill, gärna pausa videon nu och försöka lösa uppgiften på egen hand. 36 000 delat med 4 000 är lika med 9. Avståndet mellan jorden och månen motsvarar 9 varv runt jorden. Månen har ett dramatiskt landskap och har genom tiderna bombarderats av otaliga meteoriter, stora som små. De så kallade haven har ingenting att göra med vatten, utan det är istället torkade lavasjöar. Ett av de större meteoritnedslagen på månen skapade en enorm krater. Den kallas för Tycho. Kratern är cirka 8,6 mil bred och 4,8 kilometer djup. Tillräckligt stor för att kunna rymma hela Stockholm. Som tur är skyddas jorden av atmosfären. Det är en slags gas som omger jorden och gör att de flesta meteoriter brinner upp innan de träffar jorden. Men det har hänt att riktigt stora meteoriter trängt igenom atmosfären och träffat jorden. Som till exempel den meteorit som man tror tog kål på dinosaurierna för 65 miljoner år sedan. Meteoriten krockade med jorden i nuvarande Mexiko. Med en rörelseenergi och sprängkraft som motsvarar 1 miljon atombomber. Labtime!
Härligt. Vi har en sandhög som är månen. Och vi har en basketboll som är en meteorit. Vi släpper meteoriten, basketbollen, från en meters höjd. Aha, fin liten krater. Men nu ska vi göra samma sak igen, fast med en jättestor sten. Här. Den väger säkert 20 gånger så mycket som basketbollen. Men basketbollen är lite större. Okej, vi kör. Stor sten från en meters höjd. Nu ska vi prova från 2 meters höjd. Lite djupare kanske. Okej, nu är det dags för stor sten från 2 meters höjd. Akta så jag inte släpper den på mina tår här. Det skulle göra fruktansvärt ont. 1, 2, 3. Oj, oj, oj. Det gjorde hål ända ner till marken där. Nu förstår jag mycket bättre varför månen ser ut som en ost. Full med hål och kratrar. Gravitation. Har ni hört talas om det? Eller tyngdkraft kan man säga också. Det är gravitationen som håller oss kvar här på jorden. För utan gravitationen precis, då skulle vi sväva ut i rymden. Coolt va? Fast nu tar vi tillbaka gravitationen. Härligt. Känns skönt att stå på fast mark igen. Så om vi skulle ta en promenad på månen och skutta upp i luften så skulle vi inte landa direkt utan vi skulle sväva en liten bit och sen landa. Det är för att gravitationen är lägre på månen. Wow! Vilket äventyr! Hoppas ni har haft kul. Och att ni har lärt er något nytt om rymden och månen. Nästa avsnitt av Lärolabbet kommer att handla om kroppen. Missa inte det. Labba lugnt!